Skulle vara din kanon. Vart smiden säger hetens grej. Det är också spelarnas val. Och ni är Alexanders fruktlös krig. Att hon håller dubbelt ett slott. Var en fast tag till. Att vi får ett sånt. Den låg i mätta för att hon får. Och ge mig en mig. Ja, ihr Töne ist schon angekommen für den.